Hur kan jag göra hållbara val när jag handlar mina kläder? Jag tänker djupdyka bakom kulisserna. Jag heter Annika Leone och jag ska ta reda på hur jag kan få mina kläder att hålla längre så att det känns rätt för både mig och för miljön. Nästa steg när det gäller modebranschen är väl att våra kläder blir mer tidlösa. Ett par jeans går åt ungefär 11 000 liter vatten. 11 000? Hur kan du som designer hjälpa mig att köpa rätt från början? Om jag kan välja så vill jag köpa kläder som är hållbara, att alltså lite negativ påverkan på miljön som möjligt, och så vill jag trivas i dem och behålla dem länge. Men vad gör modeföretagen för att hjälpa mig, och finns det saker jag kan ta fasta på när jag själv shoppar? Det finns ett delat ansvar när man pratar om hållbarhet och hållbara plagg, och det är både att vi ska ha schyssta företag som verkligen gör en insats, men sen är det också så att de måste berätta om det i butiken, delvis genom de här små lapparna, men också att kunna svara på frågor om du kommer och frågar. Och sen är det vårt ansvar som konsumenter att hjälpa de företag som verkligen gör insatser, och att också se till att ställa kraven och också välja plagg som håller länge och sköta dem på rätt sätt. Så här är ansvaret delat, och sen naturligtvis också behöver vi ha lagstiftning som gör att det inte är tillåtet att göra de sämsta plaggen. För att förstå lite bättre hur modeföretagen tänker när man tar fram ett hållbart plagg ska jag bege mig till Mölndal och träffa Kappas designer Karin Verdoes som ska ta med mig bakom kulisserna. Vad är det med mode som får dig att bli glad? För jag antar att du ser väldigt glad ut också. Ja, jag är glad. Du trivs med det du gör? Ja, det gör jag verkligen. Det är jätteroligt. Och det är, man hamnar ju inte här av en slump, det tror jag inte. Utan det är ju ganska målmedvetet att det är riktigt kul att jobba med kläder och att det är ett stort brinnande intresse, så är det ju. Vad känner du för hållbarhet? Jag känner att det är jätteviktigt hela vägen i mitt liv, både på jobbet och privat. Och här kan jag påverka mycket i de olika val som jag gör när vi tar fram nya produkter. Men det är viktigt i mitt privatliv också. Viktigt för mina barn och för deras framtid. Jag kan påverka materialet. Jag kan påverka tvättar och utformning och kemikalier och sådana saker. Jag kan påverka tillskärningen av plagget, hur mycket spillmaterial det blir till exempel. Mode är viktigt för mig och hållbarhet är viktigt för mig, och jag måste få ihop det på något sätt för att det ska funka för mig. Här har vi lite jeans till exempel som vi kan titta på. Ser du någon skillnad på dem? Nej, ingen alls faktiskt. För att ta fram ett par jeans här så går det åt ungefär 11 000 liter vatten. 11 000 för ett par jeans? Och då pratar vi om hela, från det första fröet till den färdiga produkten. Och det är otroligt mycket vatten. Otroligt mycket. Då är ju, de här är ju ett mer hållbart alternativ och de här är framställda på konventionellt sätt. Så det är ett ganska så stort steg faktiskt. Varför görs inte alla jeans på det här sättet? Dels måste det finnas tillgänglig teknik. Det är ganska modern teknik ändå, så det måste finnas tillgänglig teknik. Men sen är det ju också ett lite högre pris. Så att det är viktigt att man förmedlar det till konsumenten så att man vet att man köper en mer hållbar produkt och är beredd att betala lite mer för det. När det gäller modebranschen och textilindustrin så har man verkligen tagit stora steg framåt. Här har man verkligen gjort insatser på senare år och flyttat fram positionerna när det gäller både villkoren för arbetarna men också vad det gäller vilka materialval man gör. Då tack vare de här tagsen och att företagen också verkligen hjälper till så blir vi bättre och bättre. Självklart har vi mycket kvar att lära, men vi är verkligen på väg åt rätt håll. Så att, jag är stolt över att vara en konsument och jag tycker verkligen att många gör väldigt mycket bra saker. Hur kan du som designer hjälpa mig att köpa rätt från början? Ja, det är ju såklart individuellt vad man gillar, men man kan ju satsa på ett tidlöst plagg som de här byxorna till exempel. Som har enkla klassiska detaljer som kan funka vid många tillfällen, och jag tror att du kan ha dem i många år. Ja, absolut. Hur kan jag veta om att det här är hållbara plagg? Det här är hållbart. Många butiker har ju en märkning på sina plagg som är hållbara. Och titta vad det är för material i plagget. Titta in i lappen, vad står det? Vad innehåller detta?
Jag tror att nästa steg när det gäller modebranschen är väl att se till att våra kläder blir mer tidlösa. Att vi kommer tillbaka till att man kan ha ett plagg väldigt länge och att det är en klassiker som man kan ha på sig länge. Sen kan man naturligtvis välja plagg som också sen sticker ut lite grann och som gör att man kan verkligen jobba med det. Det tror jag är jätteviktigt, för vi har haft lite slit och släng under en period som har gjort att men det här plagget vill jag inte använda längre. Satsar man på kvalitet och på att det ska kännas rätt så håller plagget länge och då vill vi behålla det och då är det hållbart. Här inne till exempel så tar vi fram accessoarer och där finns det ju jättemycket man kan göra ur en hållbarhetssynpunkt. På en scarf till exempel så kommer den från en viss tygbredd och om jag har bestämt att nej, men den ska vara så här bred så blir det ju spill utav resten. Då kan man ju ha en kommunikation med leverantören, man kanske kan dela den på mitten istället och ta hälften så använder man ju hela tyget. Det var jätteintressant att följa med Karin bakom kulisserna. Jag hade faktiskt ingen aning om att det var så mycket som Karin och hennes kollegor medvetet tänker på när man ska ta fram ett hållbart plagg. Som jeans till exempel. Jag hade ingen aning om att det går så mycket vatten att göra jeans. Från och med nu så kommer jag bara köpa jeans som är rätt tillverkade. Sen är det här att bygga sin garderob på nyckelplagg. Att välja klassiska baskläder, tidlösa plagg som man kan falla tillbaka på. Och så kan jag kolla på webben och etiketter att jag faktiskt gör ett medvetet val och handlar hos de som arbetar med hållbarhet på ett bra sätt. Vi människor behöver titta mer på vilka vi är. Utgå från oss själva. Jag ser mycket tält ute och går, alltså stora plagg som bara gömmer allt. Det gagnar ju ingen. Man kan visa en valke här och där så är det liksom okej. Jag blir lite rädd för den här kjolen. Varför det?